Hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till ett nytt avsnitt av Dagens Spel i samarbete med Snabbare.com. Det var ett litet tag sedan jag gjorde en sån här video senast. På grund av lite sjukdomsfasoner har jag varit tvungen att hålla mig borta, men är nu tillbaka och mycket taggad och redo att återigen leverera lite speltips från hockeyns fantastiska värld. Och jag har tagit sikte på NHL:en givetvis, och varför inte nattens väldigt spännande match tycker jag mellan Toronto Maple Leafs och Dallas Stars. Ett Toronto som har hackat här på slutet, fick se sig besegrad av både Buffalo och Arizona här senaste två omgångarna. Och man ligger lite prekärt till i ligan ändå. Det är inte så att det är givet att man kommer ta slutspelsplats, även om jag tror att man på något sätt löser wildcard-plats eller direktplats oavsett. Men kraven är höga på Toronto. Det finns ju en väldigt fin trupp i grund och botten som bara ska lösa slutspel och ska kunna gå långt i ett slutspel. Och det återstår ju att se om man gör det den här gången. Dallas å andra sidan, de jagar också den slutspelsplatsen. Det är ju drygt 20 omgångar kvar i NHL, så att det finns ju fortfarande tid. Men man har några poäng upp till Minnesota, Nashville och St. Louis. Så att man är med och krigar i allra högsta grad, men man måste fortsätta vinna matcher. Och lik Toronto så har man haft lite problem med det på slutet. Man har fått sig besegrade de senaste två omgångarna precis som Toronto. Så att det är lite formsvacka på bägge lagen. Det sagt så tycker jag att i grund och botten så är det ändå... Klassskillnad är att överdriva, men det är fördel Toronto, det ska vara fördel Toronto, speciellt uppe i Kanada. Det finns en bra bred trupp i Dallas, men det finns också en bra bredd i Toronto, och framförallt finns det en jäkla spets i Matthew Marners, Nylander och Tavares, första två kedjorna. Man har sannolikt Peter Mrazek i mål i Toronto i natt då Campbell saknas, och i Dallas så antar jag att det är Ottinger som kommer starta i och med att Holt blir borta. Utöver det så är det Heiskanen som är saknad i Dallas, men för övrigt så är bägge trupperna relativt kompletta och ser friska ut. Jag skickar med det här spelet från snabbare.com till 1,74 gånger pengarna, alltså Toronto Moneyline, så spelet sitter även om de vinner på straffar eller under övertid. Ha det bra allihopa, så syns vi snart igen.